Vid örlogsvarvet i Karlskrona fanns modellkammaren. Här samlades och byggdes modeller av det som byggts på varvet. Här lät Chapman bygga modeller som han konstruerat. Modellerna byggdes dels för att visa konstruktionerna och dels i pedagogiskt syfte som undervisningsmaterial för blivande skeppsbyggare och befäl. Han lät även göra modellerna i samma skala, något som var ovanligt vid den här tiden. Det gör att vi kan jämföra dem idag med varandra. Fartygsmodellerna är bara en liten del av alla de modeller som Chapman lät bygga. Det finns många fler. Förutom de du ser här kan du även se på ett digitalt museum eller utställt på Marinmuseum i Karlskrona. Några av Chapmans största fartyg är linjeskeppen och fregatterna. Dessa byggdes inför svensk-ryska kriget 1788 till 1790. Fartygen blev en kombination mellan ekonomi och stridskraft. Linjeskeppen, dåtidens slagskepp och ofta de största fartygen i sjöstridande nationens flottor med flera kanondäck. Chapmans blev endast tvådäckade, vilket visade sig vara ett problem under kriget då Sverige hade betydligt mindre eldkraft än de ryska tredäckarna. De enkeldäckade fregatterna däremot blev betydligt mer framgångsrika. Det här är bordsmodell av en 40-kanoners fregatt av Bellona-typ. Den är byggd i skala 1-16. Den här modellen brukar kallas Bellona och byggdes 1782 i modellkammaren i Karlskrona. Bellona var namnet på den första fregatten i en serie om 10 fregatter. Alla byggda mellan åren 1782 till 1785 i Karlskrona efter samma ritning. Alltså världens första serietillverkade fartyg. Fartygen var drygt 46 meter långa och nästan 12 meter breda. Lite mer än 5 meter djupgående och med en besättning på ungefär 340 man. Det var tungt bestyckade med 26 stycken 18-pundiga kanoner på kanondäck och 14 stycken 6-pundiga i för- och akter. Kanoner mäts i antal pund, vilket motsvarar vikten på kulan. 1 pund är ungefär ett halvt kilo, vilket betyder att en 18-pundig kanon behöver en 9 kilos kula. Bellona-fregatterna var tänkta till spaning, att anfalla kapare eller att segla i eskort i konvoj. Det kunde även fylla ut luckor vid strid på linjen, det vill säga om det inte fanns tillräckligt med linjeskepp, de största och tyngsta krigsfartygen. I det svensk-ryska kriget 1788-1790 spelade Bellona-fregatterna otroligt viktig roll. Många av dem fanns kvar länge efter kriget. Äldst blev Evridike, vars galjonsfigur finns på Sjöhistoriska museet. Hon fanns kvar fram till 1858 och blev 76 år, vilket var ovanligt. Denna typ av fregatt seglades hårt och hade ofta en livstid om 30 år. Här vid galjonen, som hela området heter runt framstammen, stäven på fartyget, finns fartygets enda toalett. Den fyrkantiga svarta lådan som ni ser i bild. Alltså 340 man, en toalett. På väderdäck tränar några soldater kanonexercis. Det var någonting som övades ofta. En kanon skulle laddas och göras skjutklar på mindre än 3 minuter. Här syns även en av fartygets roddslupar nedsänkt. Det var bra att ha med om man behövde komma i land där det var för grunt för fartyget eller om det var stiltje. Då togs hela stora fartyget på släp. Ett av Chapmans första stora uppdrag 1760 var att skapa nya svenska fartyg som kunde slåss i skärgården. Tillsammans med general Augustin Ehrensvärd, befälhavare över Sveriges kontinentala provinser och med uppdrag att bygga Sveaborgs fästning till försvar utanför Helsingfors, skapade de skärgårdsflottan. Till denna ritade Chapman flera större och mindre fartyg. Det största var skärgårdsfregatterna. Gemensamt för dem är att de skulle kunna klara att ta sig fram där det var grunt, kunna fungera som truppförflyttningsfartyg och ha stor eldkraft. Dessa skärgårdsfregatter blev en kombination av galär och seglande fregatt. Under de ryska härjningarna i början av seklet hade visat sig tydligt hur effektiva galärer var. Sverige, som då hade en flotta lämpad för krig på öppna havet där det var djupt, kunde inte förfölja de ryska galärerna in i skärgården där de i gengäld kunde härja fritt.
Det här är Lodbrok av Turma-typ, den största av skärgårdsfregatterna. Det här är en riktig praktmodell med både snidade figurer till manskapet och galjonsfigur. Till den här modellen finns faktiskt även vaxoriginalet till galjonsfiguren som bildhuggaren Törnström snidade den stora galjonsfiguren efter. Johan Törnström var bildhuggare på varvet i Karlskrona och gjorde de flesta av galjonsfigurerna till fartygen under Chapmans tid. I modellen har det hittats flera handskrivna lappar som troligen är i original. På den ena anges att modellen är byggd 1771 och på den andra omtalas det att fartyget skulle vara ungefär 35 meter långt och drygt 9 meter brett. Djupgåendet var 3 meter fullastat och kunde ros med 19 par åror av en besättning på ungefär 250 man. Lodbrok är ett fullt bestyckat krigsskepp där kanonerna står under roddardäck med 24 stycken 12-pundiga kanoner, 2 stycken 18-pundiga och 26 3-pundiga. Fartyget byggdes som nummer 3 i en serie om 13 fartyg där ett av dem specialanpassades för Gustav III. Och det blev fartyget Amphion vars kajuta finns utställt i original här på Sjöhistoriska museet. Årorna till Lodbrok var ungefär 19 meter långa och varje roddarplats var för 4 man. Varje figur på fartyget är individuellt skuren med anletsdrag. Här syns även hur lite skyddet är för dessa sjömän vid rodd. Det enda de hade mot skott och splitter var deras hängmattor som rullades hårt och stoppades ner i näten som ni kan se på sidan. Det här är Ingeborg av Udema-typ. Modellen är troligen byggd 1776 då fartyget även sjösattes. Fartyget är ungefär 36 meter långt, knappt 9 meter brett, ett djupgående på drygt 3 meter fullastat och med 20 par åror och cirka 100-150 man. Udema-fartygen var speciella med vridbara lavetter i mitten för de större och tyngre kanonerna. De hade 2 stora 18-pundiga kanoner, 8-13 mindre 12-pundiga och flera 3-pundiga. Alla modellerna av skärgårdsfregatter har samma skala, 1-16. Förutom att rita flera större skärgårdsfregatter konstruerade alltså Chapman även flera mindre jollar, slupar och transportfartyg. Det var grundgående, ibland under 1 meter och med 1 eller 2 kanoner och för sin storlekar många sjömän ombord. Det kunde både ros och seglas och tog sig fram med en hastighet på ungefär 2,5 knop. I det svensk-ryska kriget 1788-1790 spelade det en avgörande roll för utgången av kriget och segern vid Svensksund 1790. Det här är en bombkanonslup. Den är byggd 1828 efter Chapmans ritningar och i en något större skala än alla övriga vi sett. Skala 1-24. Den är cirka 19,5 meter lång, 4,5 meter bred och har 13 par åror. Bombkanonslupen var mycket tungt bestyckad med 2 24-pundiga kanoner. Luckorna som syns på modellen plockades bort inför rodd för att skapa roddarbänkar. Kanonerna i för- och akter kan skjutas ner mot botten av båten för att öka stabiliteten om den seglas. Det här är en kanonjolle. Modellen är byggd 1789. Den är 12 meter lång och har ett djup på mindre än 1 meter med 5 par åror. Här sitter bara en man vid varje åra. Kanonen är en 18-pundig. Alla modellerna av slupar och jollar, förutom en, är i skala 1-16. De modeller vi sett i filmen är bara en bråkdel av det som finns efter Chapman. Tack vare att han lät bygga alla dessa modeller har vi en fantastisk möjlighet att studera hans och dåtidens skeppsbyggnadskonst.